Tjena alla damer och herrar. Ja, tjena. Här kommer en battlefield till med Smarfan. Ja, Smarfan. Oj, shit. Hoppa ut. Det är aldrig säkert. När någon säger hoppa ut till mig, då vet jag att jag kommer dö. Ja, lite så. Ja, i alla fall. Nu kör vi alltså Conquest på... Siege of Shanghai. Siege of Shanghai. Ja, det, ja, vi säger det. Jag spanar inte så nära dig nu, men... Okej, okay, jag går upp i C. Vi spränger inte tornet direkt, för det är inte kul. Sen vi... En dag som jag kan ta repair tool igen den här tanken. Du måste skämta med mig. Nej, rör dig inte. Fan, tank, helvete. Jag ser allting du gör i min killcam. När han flyttar på sig, så det kommer. Spana på US då. Nej, du har en helikopter eller? Nej, spana på mig. Vänta. Okej, okay, jag är död, men vänta. Ja, spana på mig. Jag sitter i en bil. Jättefin. Okej, tjena. Tjena. Det är en i baksätet som sitter med en dator i knät. Är det normalt? Va? Okay. Ja, jag har också lite funderad, men konfunderad. Ja. Okej, om du kör mot C direkt bara, Men jag kör inte. Nähä! Ja, shit. Han har ut så fall. Shit, hoppa ut. Ah! Jag överlevde! Jag är här och repairtrollar ihjäl den här snubben. Va? Men varför? Lev han? Nej, han lever ju! Jag kommer, vänta, jag kan hjälpa till. Han märkas inte ens. Nej, vad fan? Jag fick ju repairtrollar ihjäl han. Det fick du inte! Nej, jag vet, jag märkte det. Men okej, nu går mot C. Okej, det går fort. Ja. Wall jump. Nej, så det går inte på B4. Filip är nämligen jättesur för att han just har spelat Titanfall. Han tycker det är så mycket bättre än Battlefield nu plötsligt. Det är inte sant! Det är sant! Okej, okay, tror inte. Nej, jag fick ditt kill! Förlåt. Okej, nu simmar vi mot andra sidan. Ja, vänta. Det där är nog inte så säkert skulle man vilja säga. Det är lika säkert som min mamma! Vi kan bara göra den här delen till en kvart, för sen kommer min hårddisk att ta slut på plats. Det är okej. Okay. Ah, shit, vi har någon sniper någonstans som skjuter mot mig. Ja, ah, det vet jag inte riktigt. Okej, under vattnet. Shit, don't die. Ja, det är på andra sidan är det, så det hjälper inte att vi kommer upp igen, även om vi är bakom här. Nej, men det här klarar vi, ser du. Hur vet man när man håller på att dö? Okej, okay, man blir dödad. Ja. Okej, nu rushar vi bara in i tornet. Har du en spawn beacon eller något? Nej, jag är faktiskt samma klass som du. Aha. Ska vi börja kalla det spawn bacon istället? För det var så mycket coolare. Spawn bacon. Spawn bacon. Självklart. Okej, okay, kom här nu. Jag kommer. Okej, du är inne i tornet här. Eller du är här. Vänta, kan du vänta på mig? Jag vill också ta isen. Ja. Okej, vänta. Ta den här isen. Mycket bättre, eller? Mm. Eller så har vi varsin och så möts vi. Ja, det hade jag också kunnat göra. Okej, vänta. Om du sätter det här hörnet, så sätter jag med det här hörnet. Hissmusik. Så, du tänker den, så tänker jag den. Det är ingen musik. Aaaaaah! Det var han där. Okej, okay, det var ingen på min sida. Men det är ju ingen här! Okej. Jag ser ingen. Oh shit, det är en helikopter runt om oss. Oh shit, jag ser en helikopter. Du, jag håller på, jag ska bara... Kill it! It can still lay eggs. Ja, oh, fick han som åkte ner där, från i alla fall. Okej, för jag... Alltså, det här var inte så bra. Jag är engineer med... jag är recon, fast med en carbine, så blir det gött. Ja, det är bra. Så då kan jag sätta på spanbyggen, men jag måste springa lite igen bara. Schmud har vi en som heter i vårt lag. Det är lite gött. Jag är så ovan man kan sparkas. Det var en tank här, va? Oh, yes. Nej, men jag tänkte se C4 han. Fick du inte? Nej, jag vet. Alltså förlåt, jag hade också blivit sund. Det är lugnt. Däremot är det inte lugnt för vi har en helikopter mot oss. Ja, jag vet. Nej, det har vi inte alls. Den är bara... Okej, men kom igen. Nu sätter jag ut en spanbyggen här någonstans. Se upp, det kommer en tank där ovanför dig. Ja, jag vet. Jag sätter en spanbyggen här så de inte hittar något att söndra den. Okej, okay, nice. Nice. Men rör dig! Jag tar tanken. Jag är riktigt dålig. Ja, jag dog. Jag är glad för att det går bra för dig, för jag får typ ingenting. Nu blir jag lite så här rädd. Yes. Varje sån här inspelningsfil är 4 GB. Och är den uppe i 2? Va? Halalalala. Du spanar på Schmud, för jag tyckte det var så Smarfan. Okej. Schmud är Smarfan likt. Ja, Schmud och Smarfan är väldigt likt. Ja, men okay, men jag har en spanbyggen här nu in i mistetornet, så... Ja, jag kom på att jag kunde ju spana där.
Jag går upp i tornet här. Okej. Okej, säger det till honom. Vad är du? Hittar inte dig. Upp i tornet. Jag dödade han som var här och tämpade. Du, det, jag tror det är någon som har tagit din spawnbeacon. Kan du kolla om den är fortfarande kvar? Den står inne i tornet just nu. Jaha, du har flyttat den? Ja. Okej. Okay. Yes, okej. Okay, jag håller här uppe. Jag har tagit alla som är här uppe vad jag kan se. Jag kommer, jag spawnar på dig nu. Ja, det behövs. Det behövs. Oh shit! Jag tror det är någon här. Jag tror det är någon mer här. Ja, det är en här! Okay. Här uppe. Ja, det är en där på taket. Jag slänger på en bomb. Granat menar jag. Granat heter det. Ja, kompål. Oh shit, what? Se bakom det, tror jag. Nej! Det är toan som åker ner. Okej, vänta, jag lever fortfarande. Jag åker ner och går upp igen. Nej, jag har inte. Varför det? Hur kunde han ta mig? Jag var inne i en hiss och en helikopter tog mig. Spanbiken är fortfarande uppe. Ja, det är bra. Det är den inte. Jaha, tror du så att den var fortfarande? Jag frågade då om det var det. Tror du så att den är fortfarande uppe? Ja, du kan spana på mig. Okej, vänta, jag har en bil. Jag har också en bil. Okej, nu kör vi. Jag är världens bästa bilförare, bara så ni vet. Ja, det har vi ju sett. Ja. Let's go, shit, en tank där. Ah, shit! Det är människa här! Okay. Hoppa ut! Va? Hoppa ut! Ah! Du dog eller? Ja, kunde ha gått. Nu gjorde det inte. Gjorde du inte? Nej, jo, jag dog. Ah, okay. Det är lugnt! Okej. Okay. Okej, jag är snart inne i tornet, jag har bara fastnat lite här. Jag är på samma ställe som du. Okej. Okay. Ah! Hur kom loss här? Nu kör vi. Loss här. Okej, om jag tar en hiss så tar du den andra hissen. Och shit, det kommer en här. Det är en bakom dig. Jag har två stycken bakom, men vi tar den, nice. Okej, men du tar, kom här. Du tar den närmsta och tar den här. Okej. 1, 2, 3. Okej, då kör vi. Jag ska se dig genom väggen. Jag kan se dig med. No. Aha. Shit, alltså. Det kan inte vara den här. Varför skulle du ta varsin hiss egentligen? Därför att det är så coolt. Det är sexigt. Mm. Så här gör man med pro. Vänta, jag vill också hoppa. Nej, jag hoppar inte, sen du bara ut. Okej. Okay. Varför det? Därför att jag tänkte att jag kunde få någon. Okej, okay, men kan inte någon springa upp tornet så vi kan hoppa ner på ett coolt sätt? Spränga ner tornet? Mm. Det är nästan dags för det nu. Ja. Oh shit, jag trodde det var hål där! Kan du fortfarande se mig? Jag vet inte, nej. Det är en helikopter här som kommer. Du är helt exposed för alla snipers. Fuck. Shit. Det här är inte bra. Jag behöver en annan klass för att kunna vara uppe. Ser ut som att man har RPG eller något. Jag kommer inte komma här ifrån bara så du vet. Jag är liksom fast här. Vad är det någonstans? Ja, gissa det. Nej, helvete. Men jag får kolla sånt. Men jag ser allt som händer uppe. Hoppa nu. Du ser inte vad som händer nu, men nej, jag väntar här. Bra skol faktiskt. Okej, nu. Du där. Okej, vänta, jag spann på det nu. Nu kör vi. Nu jävlar. Upp genom hassen. Shit, de spränger grejer här. Var ska du någonstans? Till hissarna. Men det är en hiss precis där. Vad är det för här hissen? Ja, vänta, jag kommer efter. Nej, men ja, han åker upp. Ta den andra. Bam, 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 badam, badam. Jag tror det var han som ville upp här, men bara stängde det. Där har vi en som står där. Jag tror han fint och sexigt. Och en till där på andra sidan. Tror han fint och sexigt. Jag har fått dö fint och sexigt. Borde använda ett annat ordval, men det är fint och sexigt. Ja, det är det. Alla till. Oj, shit, en helikopter! Vad fan är det? Bara min... Det är en precis där nere vid trappan. Jag kan ta han. Nej! Han är precis där i trappan. Han ligger där och campar och ser ut som en dåre. Kan inte träffa han. Han bara ligger där. Vänta, dö inte. Jag kan spana på dig. Okej, nu. Jag spränger han med RP. Om inte jag gör det först. Han missade. Här, jag fick han med RP. Gött. Okej. Kan inte någon spränga det här snart? Jag tycker jag inte. Men, oj, jäklar. Var står han? Jag ser han. Han dog med. Nej, det var inte bra. Nej, det var det inte. Han får inte spana igen då. Oj, shit, vi vinner ju snart. Nej, det är inte alls. Vi förlorar snart. Det är ju kanske en fördel. Eller inte. Nej. Vi hoppar av oss i koda ut. Okej, nu hoppar vi. Okej, kom här. Här. Okej, 1, 2, hoppa.
Hallå. Oh yeah, kolla på den här landningen. Snyggt avslut. Kolla på den här landningen. Landar. Ah, nej. Nej. Jag lyckas då. Yeah. Bra. Ska vi bara stå här nu tills vi är färdiga eller har du planerat? Jag tror du skulle planera. Kan spränga oss med granater då för att avsluta genom att okay. Här då, kom ner så slänger vi samtidigt. Vänta, jag kör på er. Vänta tills det är typ 3 kvar då. Ah shit, jag slängde min. Ah! Ja, då kan jag se min också då. Okej. Så. Okej, vad var det bra för? Jag vet inte. Okej, åh nu. Finaste ändningen ever. Jättefint. Men tack för att ni har tittat alla. Yes. Jag tror Filip är glad för att han fick spela lite Battlefield i alla fall. Ja, det tror jag också att jag var. Men ja. Säg Mr. Avsked nu, Hampus. Okej. Ja, vi syns i en annan video. Så, ja. Hej då. Hej då.